Tjena! I den här serien av videor tänkte jag gå igenom alla algoritmer på FreeCodeCamp och hur man kan lösa dem. Och jag kommer inte göra det i någon särskild ordning eller så här, utan det blir mer som det faller för dagen. Men det som blir speciellt för den här serien det är att jag kommer gå igenom varje lösning i JavaScript först, precis som man ska göra i de här utmaningarna. Och sen kommer jag också gå igenom dem i Python. Det blir en serie som blandar två olika språk för att visa på att olika språk är bra på olika saker, helt enkelt. Och Truncate String heter den här utmaningen. Och den handlar om, den går ut på att du får en string som vi får som parameter här. Och baserat på den andra parametern här som är ett namn så ska vi förkorta den här stringen till den mängden bokstäver som det här namn säger att vi ska förkorta den till. Och sen ska vi byta ut resten mot tre punkter. Så att i det här fallet så har vi alltså a ticket, a tasket, a green and yellow basket. Det är ganska många bokstäver. Men här har vi en åtta som säger att den här ska vi förkorta ner så att den bara är åtta tecken lång. Och sen ska vi ersätta resten med tre punkter. Och den här algoritmen är inte särskilt svår i något språk egentligen, så jag tänkte att vi kör igenom algoritmen för båda språken på en gång. Och i JavaScript så ser det helt enkelt ut så här då, att vi, ja, vi kan ha bort det. Vi skapar en variabel som heter splitstring här, som helt enkelt bara är hela den här meningen uppdelad i en array. Och sen har vi en ny string här som är tom från början. Och så säger vi helt enkelt for, ja, vi loopar igenom den här helt enkelt. Och plus lika med split string. Nej, så. Och sen ska vi göra så här också, säga att om namn är större eller lika med string.length, då ska vi skicka tillbaka stringen. Och det är helt enkelt så att om numret är större än vad den här stringen är lång, ja, då behöver vi inte skära av någonting förstås. Utan då skickar vi bara tillbaka hela stringen för att vi behöver inte skära någonstans. Men om det inte är så, så kan vi helt enkelt skicka tillbaka den nya stringen. Och så lägger vi till punkt, punkt, punkt. Sådär. Och så testar vi det. Ja, det funkar inte. Och det är faktiskt för att jag har gjort fel. Och det är väldigt klantigt. Men jag såg faktiskt att jag skrev upp det från början att det här kommer nog inte gå. Och det är för att det här string.length här, den kan ju inte vara där. För då kommer man loopa igenom hela meningen. Så ersätter vi helt enkelt med. Då loopar vi in alla bokstäver från den här stringen till den här nya stringen. Det är inte det vi ville. Utan den här ska vara namn. Så att vi loopar den tills vi har nått det här talet borta. Och då får vi faktiskt en lösning som funkar där. Så. Och för Python så ser det här ut på det här sättet. Så vi får definiera en funktion som heter truncateString. Och där skickar vi in en string och ett nummer. Och precis som i JavaScript så har vi en egen splitstring som är string.split. Nej, vi behöver inte ens göra det. Python funkar lite annorlunda så vi kan faktiskt strunta i den. Och så säger vi helt enkelt att vi har en ny string som ser ut sådär. Därför att i JavaScript så måste vi dela på den här stringen vi har, men Python behöver faktiskt inte göra det. Så vi hoppar över den. Och så säger vi att om den här number är större eller lika med längden på stringen, då skickar vi tillbaka stringen. Det är precis samma sak där. Om vi har en mening som är inte lika lång som det här numret är stort, ja, då kan vi skicka tillbaka hela meningen. Men om numret är mindre än vad meningen är lång,
Då får vi förstås göra någonting med den och då kan vi faktiskt bara då kan vi loopa igenom det här och bara säga att så länge som i här är mindre än numret är borta, då kör vi loopen och då kör vi new string är lika med new string plus string i, och vi skulle kunna byta ut här och bara skriva plus är lika med sådär. Men jag tänkte att jag faktiskt skulle göra så här för att det skulle bli lite mer tydligt med vad vi gör. Och sen skickar man tillbaka den här helt enkelt. Så return new string. Och vi måste väl ha någon form av exempel som vi kan testa det här på. Och då kan vi egentligen ta den här. Jag tycker att det här ska dela basket. Så. Sådär. Så tar vi bort semikolon. Annars blir det faktiskt ledsen. Och så testar vi det här. Parentes till. Sådär. Hade ju kunnat strunta i parentesen på ifen annars. Men. Så. Ett tisket fick vi ut. Och det skulle ju inte alls få ut. Vi glömde en liten del. Vi ska inte skicka tillbaka new string bara. Utan vi ska skicka tillbaka new string plus. Punkt, punkt, punkt. Förstås. Så där ska vi se. Bra. Och om vi då pratar lite om vad det är vi gör. Om vi börjar med JavaScript-algoritmen här. Det här som är i det vita fältet. Så kan vi se att vi bara kollar på två funktioner. Vi behöver kolla på concat och vi behöver kolla på split. Och anledningen till att vi behöver kolla på split egentligen, det är för att vi kan inte loopa igenom en string i JavaScript. Typ. Skulle väl i teorin kunna göra det med char at eller något sånt. Men det är lättare att dela upp den till en array. Och för att göra det så måste vi ändå split. Då delar vi upp stringen till en array. Och då kan vi loopa igenom hela den här arrayen. Hela arrayen eller stringen där, tills vi når det här numret. Och när vi gör det så lägger vi helt enkelt till de här tre punkterna. Och skickar tillbaka den förkortade stringen med tre punkter. Så är det klart. Vi skulle i teorin hellre lägga for loopen i else-delen av if-satsen för att spara minne. För vi behöver egentligen inte köra den om numret är större än vad stringen är lång. Men eftersom algoritmen är på basic-nivå så struntar vi. Ja, för att det är lite lätt att läsa det här. Det blir som steg för steg. I Python däremot så blir algoritmen lite kortare. Eftersom vi kan skippa det här steget med split. Och anledningen till att vi kan det är för att Python hanterar alla strings som array från början. Så vi behöver helt enkelt dela på den. Vi kan loopa igenom en string i Python. Det går att göra. Och här valde jag faktiskt att lägga in den här for loopen i else. För att visa hur man hellre ska göra det. Och det här skulle jag alltså helst gjort i JavaScript också. Men jag struntade i det för att det är på basic nivå. Och sen glömde jag det här när jag visade, men vi skulle förstås lägga till de här tre punkterna. Och i JavaScript så är det här med, gjort med concat. Men i Python kan vi faktiskt bara skriva punkt. Det räcker. Som sagt, det här var inte en jättesvår algoritm. Ja, så vi behöver inte ha koll på så mycket funktioner och sånt. Utan det är helt enkelt en fråga om att förstå vad det är vi håller på med. Det var allt för idag. Vi ses i nästa video. Hej då!